Björn Westerholm, idag har en transferutredning delvis publicerats. Kan du berätta lite grann om hur den här kom till? Ja, precis. Det var ju en oberoende part som fick i uppdrag av AIK Fotbolls styrelse att titta på de 10 senaste årens transfers i herrfotbollen för AIKs räkning. Och nu har man då idag publicerat den sammanfattning, slutsatser och rekommendationer som den här advokatbyrån Delphi har kommit fram till i de egentligen samtal som man har haft med ledande befattningshavare och genom att titta igenom samtliga avtal som har då författats, både spelaravtal och klubbavtal och agentavtal under de här 10 åren. Vi går 10 år tillbaka i tiden, det är ganska lång tid. Kan man se någon skillnad under de här åren, första 5 och sista 5? Ja, man ska ju försöka sätta i någon slags perspektiv, så har ju liksom den här fotbollsbranschen utvecklats ganska enormt. Vi kommer ju själva från en liksom tydlig föreningsmiljö, och den har man då, här har man då mött den internationella scenen någonstans med föreningsskorna på, men med kanske ambitioner att ta sig an den internationella sättet. Och det kan man väl säga att från 2011 till 2015 så visar väl rapporten ganska tydligt att omsättningen på befattningshavare i AIK, ordförande, vd, liksom nivå, var ganska stor. Det betyder också att vi inte hade kanske de bästa internkontrollerna, de bästa rutinerna, vilket är tydligt. Från 2016 och framåt så visar rapporten att det är väldigt, väldigt få anmärkningar på vad som har gjorts. Så att, det finns definitivt historiska problem att värdera, men vi kan också konstatera att vi har satt fötterna i en riktning som vi vill fortsätta gå i sedan dess. Hur kändes det att begära det här från en oberoende källa som Delphi? Var det något som du ställde dig bakom och tyckte var bra beslut? Ja, men det är ju supermodigt. Det är inte alla som klär av sig inför en okänd part och säger att man vill ha granskning. Jag välkomnar verkligen det, och jag ser det som en enorm styrka att få den hjälpen som vi har fått. För det är klart att vi kan lokalisera saker och ting som vi definitivt kan göra bättre. Och det blir ju en av utmaningarna framöver. Vad gör man med resultatet av en sån här utredning? Jo, man ska se till att de synpunkter som finns på oss införlivas i kloka rutiner och policies och så att det också lever längre än de befattningshavare som finns på plats idag. Och det är väl en av de kanske slutsatser som är enklast att dra, att vi behöver styrdokument som är starkare än enskilda personer. Björn, du har ju själv varit i AIK i 22 år sedan 1999 och har ju varit med i klubben hela vägen. Vad känner du själv att du har för personligt ansvar, och känner du att du kan svara på det som utredningen säger? Ja, dels så har jag kunnat ge förhoppningsvis ganska mycket information till själva utredningen, vilket är bra, så att den liksom på något sätt kommer fram till någonting. Så det är väl den inputen jag har haft. Sen har jag ju under tidsperioden för själva utredningen varit antingen då chefscout var jag 2011 till 2013, och sen framåt upp till 2020 så var jag ju sportchef, och sen efter det från 2020 och framåt vd då. Och alla de här så att säga tre positionerna har ju olika stor påverkan och olika grad av på något sätt täckningsrätt beroende på vad vi pratar om. Så att givetvis, jag har varit en del av klubben, jag har varit en del av det som är bra, och jag har definitivt varit en del av saker och ting som är dåligt också, men det är ju där vi är.
Jag har ingen liksom, annan ambition än att göra det absolut bästa av de slutsatser som dras och de rekommendationer som finns. Det finns liksom inget annat, och det tillhör ju den rollen jag har idag. Så att det är så jag ser på det.